nice. Fan vad fel. Vi är alltid fel. Yeah, Linda fotspår. Du går i kram och skriver. Ja, vi har varit med dig. Hon är kille. Du är nyvaken. Ja. Och jag är slampa. Ja. Ah, nej, Jenni är slampa. Men jag ser lite slampig ut. True. Inte där, där. Du vill inte åka ner från den här stolen, från den. För att ni är tjej, där är det roligt. För där är så jävla brant som man ramlar i slutet. Alltså det är askul. Jag kommer ihåg min trappa där igen. Gå Linda, gå Linda. Gå Linda, gå Linda. Hej, kläck snart nu då. Fan vad nice. Vänta, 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 vänta! Är du rädd? Nej, fan! Ja, det stinker ju! Linda, testa och åka ner där en gång då! Gör det, det är fan askul! Nu ska Linda åka ner här. Det är liksom... Det är raskt här. Hon kom bara... Det är askillar. Vad sa du? Linda! Nu får du åka ner här. Akta på dig. Nej, inte här! Där! Nej, där! Där har jag åkt flera gånger. Det är ingen fara. Kom igen nu! Kom igen! Ja, ställ dig där så ser jag ju. Kör igen! Oh my god! Din tur åker nu då! Nej, jag har inte! Vad fan då?